stopped. Där på starten och alla fel för det så här långt. Jag vill få se om det är förslaget med Hjärnkön. Till ledning har tre Fortune Access. Den får i sin rygg nummer 1 med Lini. Fram i spåren kommer åt en bris i brunnen. Nummer 8, Breezy Blue Line. Lägger ner på inne 2, nummer 9, Peter Rumline som finns som 4 på inne. 3, andra spår. Där har vi nummer 2, GDTO. Håller av nummer 11, Star Running om 12, Teaser Elegant. Samtidigt som 7G-mål kommer till varvet. Gör det på kilometer, tiden 15,0. Varvet var med 7G-mål tillsammans med Lili. I andra spår, nummer 5, Victoria Sisu. Ledaren nummer 2, Fortune Access, sen är det 8 Breezy Blue Line som finns där, tredje på innerspåret. Efter den följer 4 på inner 9, Jens Peter Holland. De går ut på sista bort den långsidan. Där finns en i ett andra spår, just nummer 2, GDTO. Fortfarande då G-moll som ledare. Ni har i ryggen på den, nummer 2, GDTO. Där faller hästen ut med ledaren tillbaka, nummer 1, är 500 gånger. 1500 meter efter 13,5 går med 7G-mål i täten. Där bakom finns Peter Ottesteiner med nummer 3 Fortune Access, Edwin Lin i andra spår fram på inne nummer 8, Breezy Blue Line. Här kommer då också via spåren nummer 2, GDTO i vida spår attackerar nummer 12, Teaser Elegant. Med en bra polett här till slut. 7G-mål inträdligt. Kalotter nummer 3, Fortune Access. 12 Teaser Elegant. Alla längst till 57G.